Hola, Felicia Bergström här. Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Nu händer det. Jag och den här nakenfisen. Hej, hej! Hallå. Vi håller på och packar, som ni ser. Vi ska just nu gå ner, sätta oss i en bil och roadtrippa. Soon after. Första stoppet. Fan vad trevligt. Vi måste tanka. Vi har inget stoppa kvar i bilen. Jag ska tanka för första gången här nu. Vi ska ha den. Pissar dyrt på den här. Tekniskt fel. Nej. Det var nog jättedyrt här. Fan vilket trevligt ljud. Ja, men det är ju fan ljudmusik för öronen. Hej, välkommen med in på toaletten. Så här är det. Vi fick bara gå in om vi skulle låna toaletten. Vi får inte hamna för det är fett mycket folk. Så vi kommer åka vidare. Och stanna någon annanstans på vägen. Så nu ska jag torka mig. Trevligt. Piggelin. Emelie gillar tydligen inte Piggelin så jag fick två. Jaha. Vi har nu stannat på Dollarstore. Vi ska kissa. Emelie tar den lilla. Jag tar den stora toaletten. Nu ska ni få kissa med oss. Hur känns det? Nej, men det är lika skönt som förra året. Det är lika skönt för dig som det är för mig. Ja. Jag får toapappret. Kom igen, Emelie. Kom igen, Emelie. Jag vet inte hur man gör. Nu tänker ni, gör de något annat än att hänga på Dollarstore? Jo, det gör vi. Det gör vi. Men är det där vi vloggar? För då råkar vi. Åh, vad söta. Glasmarkörer, ananaser. Den här vill jag ha. Lagom, not too much. Ja, men just det. Ja, den bubblar. Det var länge sedan jag tog upp det här. Men om ni ser mig på stan eller en butik eller någonting. Kom jättegärna fram och fråga om en bild. För att jag blir super obekväm om man tjuvfotar. Det är inte okej. Och jag tar mer än gärna en bild. Och det har hänt några gånger här nu. Så att kom gärna fram. För att jag blir lite bitter. För att jag tycker att det är så jävla obehagligt. Så att kom fram. Vi kan inte kramas som det är nu. Jag hade annars jättegärna kramat. Men vi kan liksom ta en bild tillsammans. Då blir jag också fin på bild. Jag ser ut som en jävla gräshoppa nedtrampad på marken. Det hade också varit lite trevligt. Det blev två handdukar. Två handdukar. Vi kan bära. Bära. Nu har ju gogumman och jag, vi har ju kört fel då. För att den här co-driven som sitter bredvid vet inte riktigt hur man läser kartor ibland. Kolla vad gulligt! Men en sak, de stänger ju för fan snart. Den boken har jag. Oj, nöjd. Det är exalterade. Nej, men ser ni vad gammalt? Har de, det här är gamla chokladformar. Gjutformar för choklad. Jaha. Det var det. Jag ska vi ta en sån här? Nej, men ta en sån här också. Ja, men det... De är jättemysiga. Jaha, du tog hela allt. Alltså, Emelie stod och tittade på Bridge. Jag bara, det är bara gamlingar som äter. Vi ska till ett ungt par här. Sen plockade hon fram fruktkarameller. Så det här då? Nej, men herregud. Hallå? Hallå? Gud, gör de choklad här? Ja. Oj, vad trevligt. Nu jävlar! Nu har vi ju Göta kanal tänkte jag säga. Den har vi lämnat för länge sedan. Vad heter Vättern? Den minsta sjön vi har. Fast stora sjön. Vättern. Vad är det där? Men det är ju paradis. Nej! Jag åkte förbi den där jävla ruinen så många gånger. Har alltid... Nej men alltså, vi borde byta om och ta en bild. Ska vi? Ja. Jag ska byta om. Som ni ser så rullar det bilar lite överallt. Otroligt. Nu näckar hon igen. Och den här gången är det faktiskt mitt inför alla. Nej, men jag måste visa det här. Vad är det nu? Lappen. Ja, lappen är kvar. Jag ska ta bort den. Men vadå? Det där är alltså det ruinen. Fast så här såg den ut då. Så här ser den ut innan den blev kaputt. Nej, men nu är vi här på vandringsturen. Här åker E4 för fan. Och vi ska gå under. Nej, kolla vad fint. Är inte det här magiskt? Oh my fucking god, kolla! Jag dör, nej! Wow. Oj. Nej. Jag ska ha en bild här inne, det är en sak som är säker. Oh. Jag undrar vad allting är, alltså de här gallrerna som sitter där borta. Nej. Då kunde man smita.
Vi är så jävla nöjda. Vi har tagit fantastiska bilder. Jag kommer byta tillbaka den här klänningen igen. För att, oj, jag vill inte spilla på det. Alltså den är felsydd, den här klänningen, har vi upptäckt. Så jag behöver liksom lämna tillbaka den. Och här har vi då den så kallade vätten. För er som undrar hur den ser ut ovanifrån. Kolla vad vackert. Otroligt. Nej men alltså, vi hittar ju fram första försöket. Första försöket. Hello! Nu ska vi hälsa på varandra för första gången. Nej men ni förstår ju vad trevligt. Nej men nu har vi ju kommit hit. Nej men vi har ju fått sno deras säng. Det känns jättekonstigt. Nej men kolla vad fint de har gjort det. Ja. Nej men det är som att komma in på lyxhotell. Ni förstår ju. Produkter och hela allt det. Men vi har inte sett dessa hus. Vi har liksom klivit rakt in i sovrummet. Vad händer? Vem är du, säg? Vad gör du i mitt hem? Där kommer mitt bajsamla sen. Jag är så taggad. Nej men alltså kolla, idylliskt. Nu ska vi leva våra bästa liv. Okej, okay. jag testar på en sån då. Nu ska jag hutta cham. Vad heter det? Hutta champepper. Har inte druckit något där, jag lovar. Skål. Vänta, drick jag först. Oj. Alltid du bara. Pausiga. Vad sa du? Luktar du fotbil? Heter det det? Oh. Hur, vilken gummisko, Emily. Nej men nu har vi med ringlighten här. Vill du vara med? Jaha, hej. Och vi ska åka bada. Ja. Skulle du kunna utveckla? Det här är minne för livet. Jag tar med mig den ut. Jag tappar trosorna, kan du dra upp dem? Bakom. Aj, inte stringtrosa fram. Jätteobekvämt. Du var ju inte det. Nej, jag kissade i vattnet. Nej, ska ni skrämma mig nu? Men då kan vi sno våra grejer. Hallå? Nu verkar jag jätterädd. Kan ni stå runt mig? Men jag tänker så mycket snora saker. 1, 2, 3. Oj, vad skönt. Nej, men det var inte ett tag. Jag tog nästan. Vadå, hörde du något? Nej, alltså, vad som hände? Ja, alltså, grejen är att för er som tror på spöken och sånt, ja. Så att vi fick väldigt bra tumme upp därifrån, kan vi säga. Vi spelar det här jättepk-spelet, Cards Against Humanity, ni fattar ju. Oj! Nej, vad skönt! Den! Ja! Det blev poäng! Det kom lite spott där. Alltså, jag trodde jag hade det, men det är det. Men nej, ja. Nej, nej. Är ni redo? Ja. What would grandma find disturbing yet oddly charming? God morgon. Dag 2. Vi har legat och myst med Freja, vilket är deras hund, i sängen. Typ en hel timme. Men här får ni följa med mig på toaletten. Men det är inget som är konstigt med det. Det har ju hänt för att sätta sig. A few kids bought a new house. Nu jävlar, oh jävlar. Nu sitter vi i bilen och är på väg mot Gregor. Yay! Jag är så jävla taggad. Nej men ni ser ju, nu är vi här. Vi ska käka någonting först innan vi går in. Nej men nu ska vi testa. Jag har aldrig käkat här faktiskt. Finns senap? Eller senap, ketchup. Senap vill jag fan inte ha. Nej, jag har ketchup här. Ingången. Vi var inne faktiskt en liten snabbisik på toaletten nyligen innan vi käkade lunch. Och ska jag vara helt ärlig, det är precis som om du hade gått in på en matbutik. Och det känns bra. Den värsta strömmen har tydligen redan varit. Nej, men nu händer det. Nej, men galltålet står jag här också. Helt otroligt. Det här är det bästa. Vad är det här? Det är den jag har hemma. Detta är väldigt rosa. Ja men det är min knallrosa som jag har. Jackan. Är det den? Ja, och den orange är den. Fasiken, vad kul, det kanske man skulle göra. Strawberries and cream. Kan du testa? Vi vill hitta en... luktar det så illa? Oh, jag förstår varför den kostar 14 kronor. Nej. Kollar du här? Osäker. Nej. Hade jag haft barn, då hade jag köpt den här. Kunde de haft den och lekt med den. Welcome to scrunchy heaven. Oj, den var superduper. Oj, vad fina scrunchies de har fått in. Emily, vad har du hittat? Kolla!
Vad kostar den? Det är gratis. Hur länge har du letat? Nej, men jag har letat sådana jättelänge så man kan sätta sina örhängen på. Ja, och det får plats jättemånga. Men vad kostar den? Vet inte. Jo, 20 kronor. Ja, den är som tagen. Ska du ha en eller två i frågan? Nej, tycker ni att vi är långsamma? Nej, men ni gör det. Nej, vad skönt. Nej, jag tycker typ att jag är långsam. Det tar lite längre tid än vad jag är. Oh, jaha. Jag får plats med den här. Nej, men en mobil, ett kort så du kan betala. Kolla. Min tutte, den håller ut. Nej. Ni ska bara veta vad jag tyglar mig själv här. Alltså jag hittade den här och tycker att den är verkligen superfin. Men jag är inte här för att shoppa på det sättet. Så att alltså, den får hänga kvar. Emil och jag hittar. Jag ska hjälpa dig. Oj, oj, oj. Åh, ska vi inte ha en? Jag tror det. Men när vi sitter och solar lite, bara... Alltså... Så jävla snabb! Kolla från sidan! Gran Canaria next, eller? Ja. Mallis morsor. Ja. Nej! Vi är fucking Mallis morsor! För jag ser hur jag ser ut. Det är jättefin. Nej! Varför NASA är en big deal och stjärnor och allting? Det är för att hennes pappa jobbar på NASA. Jag tycker det är ashäftigt. Jag fangirlar sönder typ. Jag tycker det är skitcoolt. Jag såg den här istället. Och så kroppar man den. Jag ska fråga om mina följare tycker. Alltså tänk den här. Vad fan är... Vad är den parmen där? Och så har jag en sån parmen. Och så kroppar jag den här. Alltså det känns så himla skönt. Alltså bilden av Ullared är att det är kaos och mycket människor. Men som ni ser, det är väldigt, väldigt fritt och luftigt att gå här. Åh jävlar vad bil... Nej, jag betalar 200 spänn för mitt. Nej, kommer ni ihåg att betala 200 spänn för det här? 90 spänn här. Nej, men nu blir jag arg. Det är bara bittert. Vad är det här? Det är jättemånga som undrar vad jag har köpt mina de här. Och det är faktiskt pullare, men de finns på fler ställen. Nej, men nu är det så här. Vi alla har spridit ut oss. Men... Jag vill ju... Jag har ju köpt min servis härifrån. Men nu har de kommit in med den i vitgrått. Och det är egentligen den jag vill ha. Men jag kommer inte få hem det, så det blir ju ingenting. De är så jävla fina. Och de här... Jag har ju bara två som är fan. Oj, porrigt. Då kan du komma in i typ underkläder och bara, hej älskling. Så ligger det cherries på. Nej, men gud! Åh gud, jag hade väl haft den här i garderoben. Är det konstigt? Den här tycker jag var superfin, men det är jävla tur att den inte fanns i en färg som jag brukar ha hemma. För den var galen. Jag har mött upp Emily. Är det denna? De stänger väldigt, väldigt snart, strax. Så vi ska dra oss mot kassorna. Nej, men jag har träffat så många av er och ni har så stor jävla respekt. Alltså jag blir helt... Jag är så stolt. Sen har jag träffat Ola Conny. Jag vill inte filma för att det är så jävla mycket kring honom ändå som det. Och det är också kul. Vi träffas en gång om året när jag kommer hit. Och nu är jag förvirrad. Var ska jag någonstans? Hur går det? Jag dör! Jag är så jävla ont i kroppen! Aj, aj, aj! Jag är så jävla stela! Nu är vi på ett utkiksberg. Ish, tror jag. Oj! Vad harmoniskt! Nu har vi åkt upp, vad heter det här? Hyllinge? Hyltenäs. Hyllinge, det är för fan nere i Skåne. Hyltenäs. Och det är världens jävla utkiksplats. Alltså ni ska få se, wow. Så det här är alltså en gammal husgrund. Varför kan man krypa här under? Originella tunnlarna är fortfarande hela nog. Men tunnlar för vad? Nej, men det var ju där de gick. Det är ju källaren egentligen. Det här slottet var. Kröp man i källan? Nej, nej, alltså det, jorden har ju kommit upp. Jaha, jag bara, kröp man? Ja, det där var ju bara läskigt. Men du kan ta med kameran och vlogga själv. Jag vågar inte. Okej. Okay. Let's do this. Ja, kolla, hade jag inte hållit i. Här kan jag med den.
Nu jäklar. She's doing it for the vlog. I'm doing it for the vlog. Nej men alltså. Nej men tänk om det bor någon där. Där inne här då. Det här, här är gamla gångarna i källaren. Oh. Ska vi se. Nu. Ja, nu var det ju många år och dagar som man kunde komma igenom här visserligen. Men nej. Det finns rätt mycket här nere. Varför har inte jag det här hemma? Nej men va? Och vi bor där så vi ser nästan kullen här. Hit hade jag åkt om jag behövde vara ensam och tänka. Ja men det gör man. Ska jag ta bilder på er? Nu har de lurat in oss i en jävla buske här. Ja, det är nu vi dör. Hello. Hello. Du kommer, kom inte. Nu ramlar jag. Nej men här har någon kissat, känner ni inte det? Nej men usch, luktar jättemycket urin. Det här får visas. Emily har ju då fått köpa, kommer ni, vänta jag måste filma mig själv när jag pratar. Kommer ni ihåg när jag åkte till Thailand? Då behövde jag köpa stödstrumpor. Jaja, nej men här har vi henne. Emily stödstrumpan. Alltså. Ja. Aj, aj, aj. Nu ska vi käka middag. Och Emily fortsätter med stödstrumpan. To be continued.